Välkomna till Tottiscenen, klockan är 12 och vi ska samtala om det goda. Hur gestaltar vi det goda i litteraturen? Och hur kan vi komma lite djupare i de här karaktärsbeskrivningarna? Ofta är det så att det kan kännas lättare att tala om karaktärer som bär på ondska eller liksom så här. Och jag tänkte börja med att ställa frågan. Är det så att det är lättare att beskriva personer som bär på ondska inom sig än att gestalta goda personer i litteraturen? Jag var tvungen att skriva faktiskt i två romaner om en person som var väldigt ond, liksom rent ond. Och jag liksom bromsade, jag ville inte på något sätt, men det där, sen löste jag det på det sättet att han, det var en han båda gångerna faktiskt, att han var inte så mycket med, man såg bara hans handlingar, så jag behövde inte gå in på hans psyke eller sådär, men alltså människor med mörka hemligheter är betydligt intressantare att gestalta än det där någon som är väldigt snäll och god. Mm. Men sen kan man ju också tänka så här att det där att en ond människa kan ju bli god. Mm. Att på det sättet med, jag vet inte, alltså människan är ju väldigt komplex. Jag har tänkt mycket på det här förstås. Det gör man när man skriver, i synnerhet när man skriver skönlitteratur, eftersom man arbetar mycket med att försöka gestalta, alltså vad vi är inuti, innanför alla de här lagren av sociala lekar och maskeringar och metoder som vi håller på med. Och då upptäcker man ju som skrivande att, för det första upptäcker man det som är så djupt mänskligt, det vill säga att vi är ju allihopa onda och goda. Så för att få en romangestalt intressant och, som det brukar heta, trovärdig, så måste även romangestalten, tror jag, vara både ond och god. För det finns ju en slentrianmässighet i beskrivningen av det onda. I synnerhet kanske i populärlitteratur där man har totalt onda gestalter. Alltså såna psykopatiska mördare och så vidare, som inte blir så spännande att läsa om på djupet. Därför att det blir mer drabbande när man inser att den som till och med mördar och som gör det till och med kanske bestialiskt, för att gå till ytterligheter, också kan ha goda sidor. Det vill säga, man tänker sig en SS-vakt, så var inte de människorna, de kom inte med horn och svans. De hade också goda sidor, och då blir det jobbigt. Och då blir det drabbande, och då blir litteraturen intressant. Så att frågan är väl kanske hur man gestaltar det att vi är goda och onda allihopa. Och sen finns det ju en föreställning, jag vet inte om den är väldigt rikssvensk, för vi har tampats med Lars Norén till exempel i åratal, och vi har generellt en slags föreställning om att det onda och det dåliga och det svåra och det mörka är som att det är mer äkta, att det är mer djup, att det är mer uppriktigt än det goda, därför att det goda anses ofta vara att man, ja, men då är det lite förställning, falskhet, överslätande. Och det där känner jag att jag vill komma runt när jag skriver, att jag skulle vilja beskriva en riktigt god människa, alltså någon som kanske faktiskt är enbart god, och gestalta att det även i godheten kan finnas ett djup som vi på något sätt litterärt sett har låtit ondskan få monopol på. Det här kommer från franskan, det här ordet banal. Vardaglig, utsliten, intetsägande, trivial. Och det där, det som intresserar mig i det här är att finns det någonting objektivt banalt? Och liksom om någon säger att det där är hemskt banalt, så berättar det inte liksom mera om den här människan, att hon kanske är cynisk, bitter, jag vet inte allt vad. Och det där, sen när Janne, du frågar om goda i världslitteraturen, så trots att jag har
studera litteratur, så jag kan inte nu, det finns ju massor säkert. Men alltså det som jag rent spontant kommer på är Jungfru Maria. Och det där, och sen när det gäller min egen produktion så tänkte jag att nej, inte har jag något enbart goda människor där. Men så fanns det faktiskt en. Men det var bara det att han egentligen inte är någon människa. Han är en ängel i jeans och t-skjorta och han pratar hemskt lite och han har ingen skugga. Och det där, jag blev hemskt nervös när jag märkte att du Milde, att det är en ängel också. Jag visste inte liksom. Så först placerade jag honom på vid en källa. Han hade sidenkläder och drack ur den där källan. Och så sa förläggaren åt mig att Agneta, nej men snälla. Så, men jag menar, där kommer de här klischéerna fram genast. Men sen man gräver lite djupare så. Och jo, den här, han heter Johnny Rivera. Så han var hemskt omtyckt av hönor. Men det är ju intressant det här du säger att det goda, eller den goda människan, om man ska beskriva den människan med ett djup, så kan man ändå bli, vad ska man säga då, anklagad för att vara banal av den som kanske har en förförståelse om godhet. Vad godhet är, apropå det här, godhet är lite ytligt och lite tillgjort och ondska däremot, eller mörker, är lite mer äkta. Men om man försöker gestalta den alldeles goda människan, för man kan ju ändå tycka att de människorna finns som faktiskt inte har speciellt mycket mörker eller ondska i sitt väsen, och så försöker man gestalta dem, och så finns det en risk att läsaren inte fastnar i den gestaltningen, därför att det finns en väldigt enkel regel när det gäller skrivande. Så den regeln är banal därför att den alltid fungerar, och det är liksom en Hollywood-regel. No trouble, no story. Det finns en pjäs av en svensk författare och serietecknare, Joakim Pirinen, som heter Familjen Bra. Det är en oerhört klaustrofobisk berättelse, för det handlar om en familj just där allting faktiskt är bra. Och till sist blir det ju så att man känner sig som åskådare att det är det som är problemet. Det är oerhört kusligt. Och den här pjäsen slutar med en jätteläskig replik. För det pappan i familjen säger, det bästa är att det alltid kommer att vara så här. Och då blir man som publik, alltså kanske inte som människa i livet i en sån här situation, för där är det ganska skönt om det är bra. Men när man tar emot ett verk så blir det svårt om det inte finns en konflikt. Därför att vi har litteraturen till att avsöka konflikter, tror jag. Konflikt kan ju vara allt möjligt, men alltså svårigheter när det glappar i tillvaron, när det inte riktigt blir som man har tänkt, när det inte stämmer med allt det här. Konflikt är ju ett vitt och brett begrepp. Men finns det ingen konflikt i en berättelse i vid bemärkelse, då kan det vara svårt för en läsare att ta till sig den berättelsen. Och då handlar det ju inte längre om egenskaper hos människorna i berättelsen. De kan ju vara hur goda som helst allihopa. Utan det handlar om att själva, ja, det som ska berättas inte griper tag. Blir banalt, blir ytligt, blir platt, därför att det inte gestaltar några konflikter, ingen friktion, ingenting i tillvaron. Och sen har ju jag den här tanken som jag gärna bollar till Agneta då, det här som vi nämnde lite innan. Det vill säga, är det så att en god människa i litteraturen eller i livet alltid måste offra sig? Det är en retorisk fråga, känner jag, men jag undrar vad du har för tankar kring det. Jag är nyfiken på det. Jag kommer direkt att tänka på Lars von Triers filmer. För där är det ju kvinnan som offrar sig och går under mer eller mindre. Inte kan man säga mer eller mindre. Går under eller inte, men lider fruktansvärt. Medan mannen då liksom framstår som en hjälte. Det här är en hemskt intressant fråga, men det där, jag börjar tänka, ja, nu börjar jag tänka igen att vilken man lider, alltså så här att förskräckligt, så det är ju nu Kristus. Jag kan inte komma på litteraturen någon, alltså alla lider ju på sitt sätt, men som ett offer, så det är nog kvinnor.
ska man generalisera? Det här är ju en generalisering som är ganska förstås grov. Men i alla fall, ska man generalisera så kan man väl säga att den gode mannen i litteraturen är en hjälte. Som handlar, som gör någonting som gör att världen blir bättre. Gärna döda en drake eller någonting sånt där. Då, eller Sauron eller något sånt. Medan den goda kvinnan offrar sig. Offrar sitt liv eller offrar sin lycka. Offrar det hon helst skulle vilja göra för någon annans skull. Och då kan jag bli lite så här, om det nu stämmer det jag säger. Det är ju inte säker på att det gör, men jag har fått en sån känsla. Men om det stämmer som jag säger så blir jag så här, varför måste det vara så? Nödvändigtvis i böcker. Och jag undrar om det speglar verkligheten eller om verkligheten kanske ser annorlunda ut. Och så kommer ju följdfrågan, då måste litteraturen spegla verkligheten nödvändigtvis? Eller kan den få skapa ett eget universum? Där vi faktiskt arbetar ibland ganska renodlat med just ont och gott. Alltså det är därför vi har Tolkien, Sagan om ringen. Det är ett väldigt, man säger, arketypiskt tema. Det goda mot det onda. Och där har vi då den här konflikten som vi aldrig upphör att brottas med, och egentligen finns den inom oss själva. Jag vet inte vad jag vill komma med det här, men det var bara en reflektion som slog mig. Så, ja. Till ett av teman som är aktuellt är här, att tro på det goda, eller det som sägs i Bibeln, att övervinna det onda med det goda. Hur gör man det liksom på ett så här, hur gör man det inom litteraturen? Hur kan man beskriva det på ett sätt så att det inte blir så här, så att det faller platt eller blir liksom endast tvådimensionellt? Vi talar här om att mannen är hjälten som personifierar det goda, medan och kvinnan är offret, kan också personifiera det goda. Men jag tycker att i litteraturen så har man ju, om man tänker på film och litteratur, du var inne på det här med Sagan om ringen som också filmatiserades. Och många har ju kritiserat Sagan om ringen-trilogin som filmades, att den är för tvådimensionell. Att när man läser böckerna så där finns ju både det onda och det goda mycket mer sammansatt. Och jag ska gärna ta lite synpunkter från er, att är det skillnad på att skriva böcker och att göra film när det gäller att gestalta det goda i det här från den mänskliga erfarenheten? Jag kan säga lite snabbt bara att en oerhörd fördel som litteraturen har framför filmen så är att litteraturen har språket, alltså det skrivna språket, därför att det skrivna språket tror jag faktiskt tillåter mer av fördjupning, eftertanke, ältande till och med av vissa saker, teman, idéer. Medan film på gott och ont berättar ju på ett annat sätt. Därför att filmen måste berätta nästan allting i det som människor gör. Det är klart att människor även säger saker i filmer förstås, men det finns ingen möjlighet till det här underskiktet, det här kommenterande som i litteratur kan också ta själva språket till hjälp. Alltså med hjälp av hur man använder språket kan man skapa vissa stämningar, väcka vissa tankar, man kan bli väldigt filosofisk om det är en sån roman. Och det tillåter ju inte riktigt filmen, vilket gör att den riskerar bli ytligare. Om man inte har en filmare som förmår ta hand om det här med att berätta i bilder. Så. Det var väldigt fint att höra vad du sa. Jag tänkte försöka nu den här gången svara på Jennys fråga. Att det där, jag tycker då som jag har gett ut 6 diktsamlingar då, det är ganska länge sedan. Men det där, det har gjort att när jag skriver romaner så jag är väldigt rädd för att vara övertydlig. Jag tycker att man ska inte underskatta läsaren. Och man ska framförallt inte skriva någon på näsan. Att så här gick det, punkt. Utan liksom dra slutsatser själv. Alltså det vet ju alla som är författare och skriver att hur svårt det är att avsluta en roman. Att hur liksom, jag vill så gärna att alla mina romaner skulle sluta lyckligt. Men det har inte lyckats. Alltså, jo, på det sättet.
inte att de har slutat så lyckligt som det är möjligt. Men läsaren får sen liksom tänka vidare, att tänk om det och det hände. Och, ja, och sen den här andra saken som Maria var inne på, det här med film och litteratur. Så där har ju litteraturen en enorm styrka jämfört med filmen. Att där får den som läser liksom göra egna bilder, liksom egna landskap, allt liksom med hjälp av sin fantasi. Men sitter man på bio, så där är liksom, så här är det, så här är det, så här är det. Och det är bilder och bilder, så att det där, man har inte liksom något utrymme själv. Detsamma gäller radioteater, att där kan lyssnare liksom också, ja. Sen finns det ju undantag från det här när vi pratar om film, när en filmskapare verkligen har vågat eller fått ta ut sig. Jag tänker på Himmel över Berlin, apropå änglar och apropå godhet faktiskt. Så handlar ju den filmen väldigt mycket om det, och det är ju en film som faktiskt arbetar med texten som medel. Det är det text av Peter Handke som vävs in, och det börjar med en ganska komplex litterär deklamation i den filmen. Så det är klart att när man säger då att film är på ett visst sätt, så är det ju den här Hollywood-dramaturgin, den säljbara dramaturgin som vi tänker på, tror jag. Men det finns andra sätt att göra film på som kanske inte är lika säljbara, men som kanske gör starkare gestaltningar. Och då kommer vi också in på det här, att det här med kravet på att det vi gör ska vara så maximalt säljbart, inte bara filmer utan faktiskt även böcker, romaner idag. Vad gör det med chansen att gestalta, ja, godhet och ondska på ett sätt som är mer komplext och kanske borrar djupare, men inte på samma sätt drar massorna omedelbart och blir kassa, ja, kassakor på det sättet. Och det kan jag känna är kanske det allvarligaste problemet när det gäller att gestalta godhet. Därför att godheten innehåller mindre trouble och därmed mindre story än vad ondskan och mörkret gör. Och därmed så är den inte lika säljbar. Även om gestaltningar av godhet kan bli både djupa och starka och angelägna och odödliga till och med. Så går de inte att sälja, så är det inte så många som är intresserade. Och det, ja, det är en sorglig aspekt av litteratur och gestaltningar i allmänhet som det går att prata mycket om också. Faktiskt. Ni var inne här på att hur man, att man inte ska skriva på näsan vad man vill med sin bok och sina dikter och så här. Men å andra sidan så antar jag att det finns hos en författare, ni har ju skrivit massa böcker och dikter, och du Maria deltar i samhällsdebatten ganska flitigt i Sverige, har till och med haft en del kritiska synpunkter på finsk media och så vidare. Men, så att jag utgår ifrån att det finns en intention hos en författare att åtminstone, om inte påverka, så åtminstone bidra med någonting. Och jag skulle gärna vara intresserad av det här, att vad finns det där bakom i författarskapet? Vad driver en att skriva, och vilka teman är de mest intressanta utifrån det här samtalet idag som skulle vilja ta fasta på? Om jag blir tillfrågad att vad skriver du om? Dikter handlar ju inte om något, och det där, det, mina romaner måste ju ha en handling, men den är inte så viktig. Så det blir alltid kärleken och döden. Det var en äldre man som frågade en gång på en simstrand av mig, att hör du, vad skriver du för någonting? Och så sa jag kärleken. Aj, att du orkar. Jag satt här när du började prata, så att jag tänkte, Gud, kärleken och döden, så säger du det. Så att det är ju de teman man håller på med. Jag tror att det är de tre sakerna som litteratur alltid på olika sätt har hållit på med och kommer att fortsätta. Gud, kärlek, död och makt. Makt faktiskt, maktrelationer mellan människor är ju också bärande i världslitteraturen på ett tidlöst sätt. Och när det gäller makt så kan jag personligen känna att makt och ondska faktiskt är ganska intimt sammankopplade. Så att när man ändå talar om godhet och offer,
så kan det vara så att det finns en godhet i att avstå från makt. Men hur gör man då för att påverka världen i en bättre riktning är ju följdfrågan. Och det, där har ju litteraturen någonting att brottas med, som ju också religionen brottas med hela tiden och som evangeliet brottas med. Och som jag tror alla världsreligioner brottas med, det här att inte vara repressivt maktutövande och samtidigt inte bara tro på det goda utan också göra det goda i den bemärkelsen att någonting faktiskt händer. Det finns trender inom den kristna teologin som talar mycket om det här att protesten liksom är död. Med protesten så bara manifesterar vi makten och ondskan. Utan uppgiften och uppdraget är att försöka då övervinna det onda med det goda, att på något sätt gestalta ett alternativ. Och här kommer man ju ganska mycket in då på vad är kyrkans uppgift och vad är församlingens uppgift, att istället för att ge makten, bekräfta makten genom att protestera, så kunde man ju tänka sig att kyrkans uppgift är att skapa en alternativ verklighet, en gemenskap, någon sorts god, att försöka gestalta det goda på det sättet. Om vi tänker på demonstranterna i det här i Hongkong, så som inte bara protesterar utan skapar en alternativ verklighet så att myndigheterna protesterar mot dem, de blir så att säga normen. Och här tänkte jag att hur kanske en sista fråga då, hur skulle man liksom kunna komma till det att det skulle kunna vara den komplexa godheten som kunde vara så att säga det vi utgår ifrån i litteratur och film, än att man tar avstampet från den komplexa ondskan på något sätt. Finns det liksom exempel på, finns det trender inom litteraturen där på något sätt den trovärdiga godheten syns mer och mer? Ja, faktum är då, om man tittar just på populärlitteratur, för att säga emot mig själv, så en av de mest säljbara berättelserna på sistone har ju varit berättelsen om Harry Potter. Och den är ju inte någon... Jag tycker inte att det är en ytlig berättelse om ondska och godhet faktiskt, utan den visar ju också att den som... Att man ofta börjar kämpa för det goda för att man är tvungen. Det är inte för att man är så otroligt god själv så att man aktivt ser till att nu ska jag minsann göra det goda. Utan man hamnar i en livssituation som gör att man inte har något val faktiskt. Och det är ju också ett klassiskt tema för litteraturen. Och där kan ju litterära gestaltningar visa på ett sätt som inte enbart är då, vad ska man säga, didaktiskt. Att man försöker lära ut någonting, utan som faktiskt speglar någonting. Visa att vi kanske blir goda när vi är tvungna. Dels för att situationerna är sådana och dels för att inte liksom sälja ut oss själva. Det som jag nu skulle säga är att liksom de här romanpersonerna som man umgås med år efter år efter år. Det brukar för mig ta 4-5 år att skriva en roman. Så man måste tycka om dem alla. Alltså man måste verkligen älska dem. Och liksom med alla deras fel och brister och skröplighet, som ju människan är ju skröplig. Men det där, jag blev nu intresserad när Maria, du sa att du skriver om Gud. Så det har jag aldrig gjort. Att vill du utveckla det? Ja, det vill jag nog, men jag vet inte om jag kan. För att det är ju något av det svåraste att skriva om, eftersom det per definition handlar om outsägligheter. Men det är klart att det kan handla om hur Gud speglas i människors liv, i vardagen, i hur man helt enkelt förvaltar Gud som människa. Och det kan man ju göra på bra och dåliga sätt, kan jag tycka också. Apropå ondska och godhet, så finns det ju många exempel både i böcker och i verkligheten på hur man förvaltar Gud på ett sätt som på något, ja, som visar att man egentligen får sådana missförstått vad det handlar om. Därför att det aldrig kan handla om att begå övergrepp på andra människor och ständigt sker detta. Så att det är ju någonting, den sidan av tro, Gud, religion är ju väldigt intressant i litterära gestaltningar. Också att det finns ett fält som inte är svartvitt, utan att de här facetterna finns inuti oss allihopa också. När det gäller hur vi förvaltar den tro vi eventuellt har.
Tack ska ni ha. Tiden går snabbt när man talar om Gud, ondska, godhet, kärlek och död. Och det här, jag är jätteglad att vi hade det här samtalet som vi får fortsätta med. Tack ska du ha, Agneta. Tack ska du ha, Maria. Tack ska ni ha för att ni följde med det här samtalet. Och vi får tillsammans fundera mera på hur kan vi själva varje dag gestalta det goda. Tack.